Mitt namn är Christian Barmark. Jag har jobbat på Julia sedan hösten 2015. Jag började som integrationsutvecklare, men titulerar mig idag som systemägare för integration. Jag tänkte börja med att berätta lite mer om vad Julia består av. Vi har vuxit rätt så mycket med åren och idag är vi mycket mer än bara en retailkedja. Företaget Julia startades 1979 på gården Jultorp i utkanten av Varaslätten. Det är också härifrån som gården som Jula har fått sitt namn. Det var i slutet av 1970-talet som Lars-Göran Blank startade tillverkning av Julakapen och Jula Industri AB tog fart. Idén hämtade Lars-Göran från sin morfar Otto, som hade tillverkat vedkapar för bland annat vedtillverkning för gengasbilar under andra världskriget. Och med stigande oljepriser så såg sig folk om efter andra alternativ för att värma sina hus än med olja. Med åren så har det företaget växt och utöver Jula i koncernen så finns även idag GK Planks fastigheter. De jobbar med att utveckla och förvalta fastigheter. I huvudsak handlar det om handelsfastigheter, men de utforskar även andra segment inom fastighetsmarknaden. De är ingen jättestor organisation, men de har ett fastighetsbestånd på över 230 000 kvadratmeter. I koncernen finns även Julia Logistics. De hanterar våra transporter. 2013 så startades tågpendeln mellan Falköping och Göteborgs hamn. Totalt så innebär detta 5 000 färre lastbilstransporter mellan Göteborgs hamn och Jula centrallager. Den stora vinnaren är miljön. Totalt så innebär detta en miljöbesparing på 97% av CO2-utsläppen. Jula har sedan valt att klimatkompensera upp till 100%. Pendeln har en överkapacitet och flera företag i regionen använder nu pendeln för sina logistiska behov. Bland annat så finns numera en tågpendel som kör hela vägen ner till Tyskland. 2018 så grundades Västgöta Finans. Det handlar om finansiering via blankolån till privatkunder. En växande marknad i Sverige. 2019 så förvärvade Julia Holding 100% av Höx, Skandinaviens ledande hästsportkedja. Detta är ett familjetag likt Julia, med butiker på fyra marknader: Sverige, Norge, Finland och Danmark, och har cirka 350 anställda. Höx omsätter ungefär 500 miljoner. 2019 så övertog koncernen Jula Hotell och Konferens. Hotellet invigdes redan 2007, men det är först då som det kom in i koncernen. Här finns en mycket stor konstsamling av både Andersson och Carl Larsson med flera. Så jag kan verkligen rekommendera att man åker hit och käkar lunch om man har vägarna förbi. Det är lite spännande att sitta på konstverken runt omkring sig när man sitter och äter. Jula övertog även Skara Stadshotell faktiskt i augusti 2020, som har haft en stor pågående renovering och förhoppningsvis så kommer det att öppna nu under våren 2021. Sen är det hjärtat, är ju då naturligtvis Jula AB, hemmafixarkedjan. Just nu är det 110 varuhus, 58 i Sverige, 37 i Norge och 15 i Polen. Cirka 3 000 anställda. När jag började 2015 så tror jag att första dagen jag började så tror jag att vi firade med tårta att man hade öppnat varuhus 85. Och därifrån har det gått rätt fort faktiskt. Så har vi vårt centrallager. Det ska vara den största byggnaden i Norden, om det stämmer. Det är cirka 150 000 kvadratmeter.
Och just nu så håller vi på att bygga ut. Man håller på att färdigställa ytterligare 28 000 kvadratmeter och 90 000 pallplatser i ett kompakt lager. I vårt lager så har vi ungefär 15 000 artiklar. Och de här artiklarna kommer 60% från Asien, 35% från Sverige och 5% från övriga Europa. Energi till vårt centrallager och huvudkontoret som är i samma byggnad kommer från bergvärme. Det finns 72 stycken borrhål. Utöver detta så har vi även egen vindkraftverk. Vi har 7,5 vindkraftverk i koncernen. Och det täcker mer än 50% av Jule ABs elförbrukning. Jule har en målsättning om att vara klimatneutralt till 2030. En normal dag så skeppar vi ut ungefär 1400 pall från våra centrallager. Men man satte också rekord här i juni förra året när man lyckades få ut 3500 pallar under en och samma dag. Så integration. Jula startade sitt arbete med Icor 2012. Det är då jag hittade de första embryona i systemet. Idag är vi 5 stycken som kan utveckla i Icor internt på Jula. Sen har vi även en eller två konsulter som är inne och hjälper oss. Vi har integrationer mot ungefär 50 olika system. Och största fokuset är eventdrivet. Det är här som de mesta hanteras. Icor är med i väldigt mycket när vi gör. Allt ifrån till exempel artikelns liv. Den föds i vårt PLM-system, in i vårt affärssystem, vidare ut på inköpsordrar. Och så fort som artiklarna hamnar i container bort i Kina så får vi notis om detta. Och Icor är den som tar emot det såklart. Och in med det i vårt affärssystem. Merparten av det vi gör är som sagt eventdrivet. Men vi har också en liten del som går i batch. E-handeln. Jula är ju ett gammalt katalogföretag. Men 2012 så lades den befintliga e-handeln ner. Men 2017 så återuppstod den i en ny och fräsch skepnad. Här har Icor blivit spindeln i nätet mellan vårt VMS-system och affärssystem. Och är det också den som driver processen med hjälp av runt omkring systemen. Icor är den som skickar alla sms och mail till exempel till våra kunder. För att klara av detta så har vi även ett .NET API till hjälp som hjälper Icor här att på ett bra sätt få ut rätt data. Och det är inte bara Icor som använder API utan det är flera andra system så att du alltid ska ha samma data tillgängligt på ett och samma sätt. Mycket av det vi gjorde när vi byggde den här lösningen var att ha fokus på att vi skulle klara av kaos. Det skulle vara robust. Vi ska klara av att affärssystemet går ner eller att vårt VMS-system går ner eller vilket runt omkring system egentligen som helst som har med e-handeln att göra. Vi ska inte behöva mänsklig interaktion för att det här ska återstarta sig själv. Och det här har vi klarat av till 99% skulle jag säga. Där vi klarar av att affärssystemet går ner. Jag tror vi lägger inte många sekunder på att titta så att allting har gått bra. För det vet vi redan från början att det har gjort. Det här tänket har vi sedan tagit med oss i väldigt mycket annat som vi gör. Så att allting som vi bygger idag egentligen bygger på samma teori och vi har samma tillvägagångssätt ungefär. E-handeln har sedan växt lite sedan 2017. 2018 så byggde vi ut e-handelsbeställningar i våra butiker. Det är egentligen vår butikspersonal som kan hjälpa kunderna att beställa. Vi märkte rätt tidigt att de ville gärna hjälpa kunden. Fanns inte den artikeln som kunden skulle ha i butiken så försökte man hjälpa kunden att beställa via nätet. Kunden skulle ha konton och allt vad det var. Så då tog vi fram ett gränssnitt i vårt smart office.
Där butikspersonal helt enkelt hjälper kunderna att beställa. Då är det inte heller tal om distanshandel längre, utan då är det faktiskt butiksförsäljning. 2018 så kom även vår app med först och främst fakturabetalning. Sen fick man även stöd för Swish, betalkort, direktbetalning, Vips och cash on delivery i Polen. Pandemiåret nu har varit lite speciellt. Och i mars så började det med att vi tog fram Drive-in. Här skickar egentligen bara ICO med en extra länk i sms:et som går ut till kunden för att hämta. Där kunden egentligen blir hänvisad till att vill du ha din order via Drive-in så ska du ställa dig på anvisad plats och gå in på en länk och säga att nu är jag här egentligen. Samtidigt som vi gjorde detta så började orderflödet att växa rätt så mycket. Vi märkte att det var många fler kunder som handlade på e-handel. Samtidigt som det blev köer mot gränsen mot Polen. Lastbilarna fick helt enkelt inte fortsätta att köra in i Polen, utan det skulle vara polska chaufförer som tog över och lite andra grejer. Så att det tog lång tid. Så då började vi utveckla det vi kallar för Pick at Store. Det bygger egentligen på att istället för att vi plockar varorna på vårt centrallager så plockar man det i butik. Det är lite som vår click and collect-tjänst, fast vi tar det direkt från den lokala butiken istället. Vi körde igång det. Men ungefär samtidigt som vi kom igång så kom även handeln igång igen i Polen. Kunderna strömmade till butikerna igen och därför så körde vi inte så jättelänge. Utan vi avslutade helt enkelt det testet och vi tog med oss en hel del lärdomar som vi även faktiskt fixade till och gjorde klart för att vi skulle kunna sätta igång det igen. Och nu, just nu så har vi alla polska butiker igen som kör Pick at Store och även väldigt många norska butiker som kör Pick at Store. I Norge så är till och med butikerna stängda för kunder så att de kör enbart försäljning via just Pick at Store. I våras så fick vi stöd för Kivra i våra vanliga butiker. Men under hösten här så har vi även sjösatt digitala kvitton för våran e-handel. I butikerna i Sverige så skickas ungefär 24% av alla kvitton numera via Kivra istället för att skrivas ut på papper. För att få driva e-handelsförsäljning i Polen så krävs det att man har en fysisk fiskalskrivare på plats i Polen. Det är den som ni ser på bilden här som har spottat ut en himla massa papper. Den spottar ut ett papper varje gång som en order lämnar vårt centrallager. Sen tar den polska organisationen och samlar ihop de här. Och när varje order har blivit levererad till kund så skickar man också ut en fakturavatt. Det här var någonting som gjordes manuellt till början. Men i och med vårens ökade orderingång så blev det inte riktigt hållbart längre. Och man var tvungen att se på en digitalisering av lösningen. Och här har vi faktiskt byggt det så bra så att det är istället numera iCore som skickar iväg fakturavatten till kunden så fort som iCore får en notis om att den har blivit levererad. Det här sparar den polska organisationen flera timmar varje dag. Så det är ett riktigt lyckat digitaliseringsarbete. Black Friday. Jula sålde väldigt bra hela helgen. Vi hade en försäljning som var utspridd över 3 dagar kan man säga med erbjudanden. Och allting funkade väldigt bra egentligen fram till måndagen. När vi fick problem med köer i Icor. Detta berodde på att vi hade haft en rätt så hög försäljning. Även under månaden. Kombination med att vi nu började skicka ut alla paket som hade packats under helgen. Och
Vi skulle även fylla på våra varuhus som hade sålt slut på en hel del grejer. Vi hittade en del flaskhalsar som vi kunde trimma direkt, men vi var tyvärr tvungna att helt och hållet slå av på inkommande köer till Icor under ungefär 3 timmar och bara låta Icor tugga igenom det som den hade liggande i dispatch pending för att komma ikapp helt enkelt. Detta påverkade naturligtvis varuhusen som inte fick ut sina pay-in-store-ordrar för e-handeln. Och under den här tiden som vi lät Icor stå och bearbeta så jobbade vi febrilt med att sätta upp en ny miljö. En ny Icor-miljö. Och vi hade allting upp och snurrade igen till någonstans runt 7 på kvällen. Vi kunde då börja och koppla över vissa små meddelanden. Dagen efter, på tisdagen sen, så hade vi kopplat över så att allt godsmottagning i varuhusen gick på den här miljön istället, och på så sätt så kunde vi få en bättre balanserad miljö. Och vi körde utan problem under hela tisdagen, och ja, vi har fortsatt på samma sätt sen dess faktiskt, utan några som helst problem. Och det var allt för mig. Tack så mycket.